Efter en tät, svängig och intensiv match och straffläggning är det till slut Kim Rosdahl som avgör matchen till Rögles fördel i den 9:e straffomgången. Målet kommer att noteras som forwardens första mål i Rögle-tröjan och efteråt tog vi ett snack med honom. Ja, men det var viktigt att vinna. Det är alltid en lite bättre boost i ryggen för hela laget att vi kommer hem med vinst härifrån. Så det är skönt för laget. Lite annorlunda sätt att göra sitt första mål i Rögle-tröjan på. Det räknas ju numera om det är avgörande straffmålet. Hur skönt var det att få trycka dit nummer ett? Ja, men det var viktigt. Jag ville producera mycket. Försöker skapa läge varje dag med hårt jobb. Och försöker göra bra för mig varje dag. Så det var skönt att jag gick in idag. Vad var det för match där ute idag skulle du säga? Ja, men ganska svängigt tycker jag. De drar isär sina gubbar ganska kraftigt direkt. Så när vi inte var noggranna på linjerna och fick pucken djupt så här så kom de flygande ganska snabbt. Så det var nu underhållande att se på, men det viktiga är alltid att komma hem med poängen. Gick ju in här med två raka förluster. Hur viktigt var det att det inte blev en tredje inför fortsättningen? Ja, men såklart det är viktigt. Vi har fått vinna matcher och det gör idag. Kunde vi vinna och ta två poäng, så det är, alla poäng räknas i slutändan. Så det är viktigt att vi kommer iväg med vinst. Zürich nu i CHL på tisdag. Hur kul ska det bli? Ja, men det är kul. Flera matcher bara. Så det gäller att vi vaknar igen när pucken släpps 19-0 eller vad det är, 20 kanske till och med. Så det är att vi vaknar och är med från start, så ska vi försöka göra en bra match också. Den korrekta starttiden för Rögles CHL-match mot Zürich på tisdag är 18.05. Och har du inte köpt biljett till den så gör du det på roglebk.se. Vid seger så säkrar Rögle gruppsegern inför slutspelet. Det här var allt från Grönt och Vitt eftersnack med Joel Nordström.